Vi har ett tema den här veckan och den handlar om mödrarna i förorten. För jag hör hela tiden talas om mammorna som ofta ensam tar hand om sina barn. Väldigt ofta är det så, och mödrar som också oroar sig oerhört mycket för vad som händer i förorten idag. Det som förut var en knytnäve eller ett slagsmål har idag blivit dödligt våld med skjutvapen och knivar. Och det var precis det som hände Carolina och hennes söner. Det var nämligen den 19 januari i år som det var ett skottdrama, och det här skottdramat resulterade i att Robin, 15 år gammal bara, miste sitt liv. Han dödades, mördades av en person som fortfarande är på fri fot. Och Alejandro, hans äldre bror, han blev förlamad i underkroppen, och jag har bjudit hit både Carolina Cinsalo och Alejandro. Välkomna hit. Tack så jättemycket. Ja, det är ju en fruktansvärd händelse det här. Du har, vet jag, sagt och ägnat din vrede åt att ropa ut: se oss, hör oss. Det här är det som händer. Ja. Det måste komma ut. Det måste komma ut, och det är därför du sitter här. Ja. Vad fick du reda på den här dagen? Du befann dig i Las Vegas, ja, på bröllopsresa. Japp. Mm. Vi hade precis kommit dit. Och vi fick ett samtal från min mans son. Och ja, fick jag höra att två av mina barn hade blivit skjutna. Var det någonting du var rädd för? Nej. Det var helt... Det är ju inte så att man går runt och är rädd för det. Det finns ju våld hos oss. Men det var ingenting jag tänkte på att det skulle hända. Du, vi kanske ska tala om vilken förort som ni bor i. Akalla. Akalla utanför Stockholm. Mm. Du, Alejandro, var där. Det var jag. Ja. Kan du berätta vad hände? Ja, jag och min lillebror, vi skulle ut och ta vår första cigarett tillsammans. Mm. Som vi alltid gör varje dag. Ja, så kom vi ut och... På gården utanför, eller? Ja, utanför våran port. Mm. Där brukar vi alltid stå och röka. Mm. Och så händer det värsta som kan hända. Mm. För det dyker upp en man som ni inte vet vem det är. Nej. Än idag vet vi inte vem det är. Som är maskerad. Yes. Och kommer ut från våran port. Mm. Och ja, därifrån. Mm. Mm. Är det för svårt att prata om? Det är det faktiskt. Det är för svårt att prata, yes, om. Mm. Han skjuter både dig och Robin som, om jag förstår rätt, försöker skydda dig. Yes, ja, yes, han skyddade mig. Han skyddade dig. Han såg till att jag är här idag. Mm. Yes. Men Robin dog och du sitter förlamad här idag. Yes. Hur mår du idag? Ja, jag mår bra. Mm. Det går bara framåt. Mm. Tränar varje dag. Kommer du kunna gå? Ja, läkaren har inte kunnat säga någonting. Mm. Men jag ska gå. Jag ska ställa mig. Du har bestämt dig för det. Yes, jag ska komma tillbaka. Mm. Och mitt i allt det här finns ju en enorm sorg förstås. Mm. Efter Robin. Mm. Och saknad. Ja, det går inte en sekund utan att jag tänker på han. Mm. Men för hans skull så gör jag det här. Mm. För han var totalt emot våld. Och jag känner att han var 15, han ska inte ha behövt dö i onödan. Mm. Att det måste vaknas till nu. Människor i Sverige måste vakna till. För det du har sagt som gjorde att jag fastnade så för också för dig och din berättelse, att nu blir det egentligen bara en notis och knappt det, ja, när det här händer. Det händer hela tiden. Ja, det blir för vanligt. Det, ja, är för vanligt. Folk reagerar inte, nej, ens. Man läser, aha, okej. Okay. Och sen var det med det. Mm. Här, det var två stycken som blev skjutna, jag har kallat, mitt på dagen. Där en 15-åring dog. Mm. Och fortfarande det är den personen som gjorde det på fri fot. Ja, det och det han. Sägs att folk vet vem det är, men inte där litar man heller på att polisen kan skydda om man berättar vem det är. Nej. Så det som låter som ett krig som pågår. Ja. Det är, tyvärr så gör det. Men Alejandro, du har strulat, småstrulat vad jag förstår lite grann innan. Mm. Och mamma var ju orolig och skickade dig bland annat till Thailand, va? Ja.
för att du skulle komma bort från det här. Så du hade ju bar ju på en oro ändå. Ja, men inte sån här oro. Nej. Ingenting sånt här. Men du ville att... Jag ville inte att han skulle hamna snett. Mm. Och såna här små grejer kan lätt bli stora grejer. Mm. Och då handlar det, vad är det för små grejer vi pratar om? Ja, jag vet inte. Man har väl snott någonting lite här och där. Varit lite stökig allmänt. Var det någonting som du hade gjort som gjorde att någon ville hämnas, tror du? Nej, inte så här pass. Så var det en tillfällighet att det var ni som stod där och att det här hände? Nej, det tror jag inte. Det måste ju ha varit oss de ville komma åt. Mm. Men än idag kommer jag inte listat ut på varför. Mm. För det är ju så att det som du har sagt, Carolina, är att förr var det ett slagsmål. Mm. Och det kunde bli skador av det man fick sy. Idag är det skjutvapen. Ja. Det är gräsligt. Ja. Det är jättegräsligt. Och tyvärr så är det vi i samhället som blundar och låter det hända. Mm. Och man kan sitta och skrika på politiker, klaga på politiker. Men fortfarande, det är inte politikerna som uppfostrar våra barn. Det är inte politikerna som bor på våra orter. Det är vi som gör det. Mm. Mm. Vad är det som behövs? Att folk, föräldrar, vuxna hos oss, först på orterna, vaknar och börjar engagera sig. Mm. Men sen också, politikerna måste också komma ihåg oss, att vi finns. Mm. Det behövs resurser i skolorna, förskolorna. Mm. Håller du med om det? Yes. Mm. Vi ska